färsk IPA. A.k.a. IPA, så en tolkning eller så här, en IPA-tolkning. En IPA-tolkning. Egentligen så skulle jag säga att den är otroligt klassisk. Det är egentligen, jag ville göra en väldigt välbalanserad, fin, lite aromatisk IPA som inte är alltför extrem. Och tog bara tysk humle istället för amerikansk som man traditionellt använder i, i IPA. Men amerikansk jäst. Ja, lite tvärtom. Så den är bryggd med en humle som heter Mandarina Bavaria som ger lite så här citrustoner till. Det var läckert. Det var läckert. Men det är väl det som krävs kanske. Det är väl som allt så att lära sig alla reglerna och sen bryta mot dem så för det är ändå någon form av IPA så att säga fast den är Men det jag tycker är roligt med att inte alltid gå utifrån stilarna är att så här, jag får ofta frågan vad det är för stil på vår öl. Ja. Och det var någon som skrev någonstans på internet om svartskum som inte så sen att så här, vi har aldrig sagt att det är någon stil på den här. Det här är den sämsta stout jag någonsin har druckit. Det är verkligen inte en stout. Jag förstår inte varför ni kan kalla det en stout. Och vi har aldrig sagt att det är det. Och så här, samma sak med på Systembolaget så hamnar väl många av era öl under så här, övrig stil. Exakt. Jo, men jag vill heller inte så här, jag kommer aldrig säga att någon att Afrodite är en ale eller någonting. För det kommer ju göra folk besvikna om det är det de vill ha. Men om man förstår att det här kanske är något annat så tror jag att man blir... Men vad var det du ville få fram med den här ölen då? Varför att du valde den humlen som du gjorde och så vidare? Varför inte göra en klassisk IPA? Nej, men jag ville nog ha den lite mer nedtonad. Jag ville ha den ganska rund och balanserad och inte att aromatiken skulle vara supertropisk som man ofta får från amerikansk humle. Jag tänker också att det passar er matlagning här ganska bra. Verkligen. Eftersom den är så elegant och stilig. Det här, doftar man på det här ölet så är det ju inte, alltså man tänker inte en klassisk IPA det första man gör för att humlen håller sig. Den finns där, ja, det gör absolut, men inte som att sätta i en... Ja, det är inte så att man får en snyting så att av humlen, nej, absolut nej. Inte, utan den är elegant och är en del av doften. Ja, framförallt nu när det är hela den här New England-IPA-trenden där allting ska vara så extremt mycket humle, då tror jag folk kanske tänker att det är det som är den nya IPA:n på något sätt. Och det här är en lite fin... Den här är väldigt elegant. Är den? Väldigt, otroligt härlig. Alltså, så god tycker jag. Det här men är den är bra balanserad mot maltkroppen. Här ser man också. Du kan säkert berätta vad det är för malt. Men den är ju inte den allra mest ljusrostade. Nej, vi har använt lite karamelliserad malt också. Lite mincher och lite karapil. För att få lite mer karaktär på kroppen. Och det behövs ju för bäskan. Jag har fått en fråga här från någon, jag har inget namn, men jag är nyfiken på varför man skrivit ut kaloriantal på alla burkar. Det är för det är ett nytt EU-direktiv, så det kommer komma att det kommer vara ett krav så småningom. Och då föregick vi med gott exempel. Det är lättare att göra från början än sen. Ja, men verkligen. Men om man pratade då så här matkombinationer och en sån här öl, hur ska man tänka då utifrån det vi pratade om tidigare? Med här måste man ta hänsyn på bäskan och gärna ha något lite krämigare. Ert goda fina vitlöksbröd till exempel. Och sen, men det här är ganska tillgängligt för bäskan är inte så påtaglig här så här funkar till det allra mesta som inte är för lätt eller för hett. Nej, exakt. Det jag tycker också är härligt med egentligen alla så hela er range är att alkoholen inte... Jag tycker jag är lite så här känslig för alkohol när den blir för påtaglig. Och det tycker jag är väldigt snyggt för de är så här, alltså, även om de som har något högre alkohol är väldigt välbalanserad. Och det är inte alla som lyckas med det tycker jag. Alltså, när öl sticker iväg mot, alltså, över runt 6% så kan det ibland bli så att... Jag vet inte, att det är som att alkoholen... över på något sätt. Det blev hett liksom. Ja. Men det är det vi har jobbat så otroligt mycket på också, just att få, när vi är så extrema i smaksättningar och bryter gränser och så att vi verkligen får ett homogent öl. Det är jätteviktigt i alla våra recept från Tamagen att det verkligen funkar, för att när någonting sticker ut blir jag blir galen på det. Ja, men det är tråkigt. Det är det som är så här, det är det är med alla drycker. Man vill att det ska få att det ska sitta ihop. Men ja, jag håller med, men det, Sanna, vad smakmässigt kan inte du beskriva med rätt ord? Jag får en sån här liksom, jag får en sån här knäckighet. Ja, men det är en liten karamelliserad ton från malten som sen, men det finns också humlen här framträder som liksom lite örtigt, nästan lite skogigt, men det är också någon så här
citrusfräschör i den, tycker jag. Ja, det är inte den tropiska fruktkorgen på något sätt här, utan det är mycket grönare och friskare. Mm, mm. För, nu har vi en fråga här också från Marian. Gillar man jordgubb och ingefära var för sig, måste ju Afrodite vara toppen. Ja, det stämmer. Finns ölet på Systembolaget nu? Ja, den finns på TSLS, alltså lokalt sortiment. Ja. Och sen så kan man beställa den också. Ja. Styckvis fick jag höra. Inte bara Hekolli, inte bara jättestor. Nej, exakt. Nej. Och det kan man väl göra till hela landet, va? Ja. Eller? Ja.